Varför riktade de sin attack mot Mavi Marmara först? Före alla andra. Varför väljer man att gå på ett fartyg med 478 passagerare? Varför tar man inte lastfartygen först? Anledningen är mycket enkel. Det var ju på Mavi Marmara journalisterna fanns. Det var där telekommunikationsmöjligheterna fanns. Det gällde att ta kontroll över informationen. Se till att ingen annan oberoende nyhetsflöde kom ut. Därför sköt de också journalister. Därför sköt de också människor som tog fotografier. Doggan till exempel, en 19-årig turk född i USA. Hängde mycket i medierummet där vi också ofta satt och kommunicerade med världen. Läste socialvetenskap i Turkiet. Jag hade lovat honom att jag skulle hjälpa honom in på masterprogrammet i Uppsala universitet. Stod och fotograferade en soldat som sköt när han själv blev skjuten i ryggen. Sen i bakhuvudet på nära håll. De sparkar och slår honom så han rullar runt. Och så går de fram och så sätter de ett skott rätt i ansiktet. Obduktionsrapporterna visar att de flesta sköts på nära håll och med många skott. Man använder kikare med lasersikte. När man sätter ett skott i pannan, precis där den röda pricken är, då vet man vad man träffar. Min bedömning är att detta handlade om riktade mord. Men ni ska ju naturligtvis inte lita på min bedömning. Utan bidra till att kräva en oberoende internationell utredning som med alla kort på bordet försöker ta reda på vad som faktiskt utspelade sig på Mavi Marmara. Attacken kom 4:10 på morgonen. Synkroniserad för att komma samtidigt som den första alltså den tidiga morgonbönen, den som sker innan gryningens ankomst. Vi hade förföljts av den israeliska flottan under flera timmar. Vi visste att de var på gång. De hade också kontaktat oss. De bad oss identifiera oss. Kaptenen svarar, vi är Mavi Marmara. Varifrån kommer ni? Antalya. Vart är ni på väg? Gaza. Slut på kommunikation. Apropå propagandakriget så har israeliska propagandamaskineriet därefter lagt ut en ljusslinga som ni kanske har sett på YouTube. Där våran kapten ska ha blivit meddelad att vi var på väg att begå ett brott mot internationell lag. Ombedd att vända om. Och han då ska ha svarat, gå tillbaka till Auschwitz. Ni kanske begrep redan från början att det där var ett förfalskat band. Och Israel var tvungen att säga ursäkta. Idag är det väldigt lätt att ta reda på om ett band är äkta eller inte. Också den svenska polisen gjorde samma misstag efter Göteborgskravallen, om ni kommer ihåg. När man hade lagt på den här ljudslingan, Eins, zwei, drei, Nazi-polizei och allt det där. Så att, ja, man bad om ursäkt. Och någon sån kommunikation hade aldrig skett. Däremot så hade vi ju i 4-5 timmar varit förföljda av den israeliska flottan. Det fanns inga vapen ombord, det visste också Israel. Så människor som blev ganska skrämda av att det här var på gång bestämde sig för att försöka finna vad som går att finna på ett fartyg av det här slaget i termer av någon slags försvar. Så man tog pinnarna som flaggorna hade varit på, folk sprang ner i köket och rotade fram någon kökskniv, folk rusade ner i verktygsrummet och tog en skiftnyckel och en kofoto. Man satte på sig flytvästen. Och det kan ju tyckas vara ganska naivt att försöka försvara sig mot en av världens bäst röstade, mest vältränade elitkommandostyrkor med den typen av material. Men det fanns ju faktiskt inget annat där. 4:10 kom de. Plötsligt ser vi att vi omringade av 14 militära skepp. 4 Black Hawk-helikoptrar, en drönare och enligt det här sonarsystemet en ubåt som kanske samordnade själva attacken.
Det började med utan förvarning. Alltså ingen varning, inte vänt om, inte något sådant. Att snabbgående små kanonbåtar åkte fram och så började de skjuta gas, ljudbomber och såna här splitterbomber med små kulor med tunt lager gummi. Och människor föll för det här, och i det här kaoset så började attackdykarna komma från de här små tyskbåden Zodiacs och klättra upp på sidorna. Försvarslinjen blev att spola ner dem med hjälp av brandvattenslangar. Åker de snabbt till den andra sidan, samma sak utspelar sig. Soldaterna rannar tillbaka ner i vattnet. Då börjar de skjuta skarpt från båtarna mot dem som håller i de här vattenslangarna. Och de första försvararna faller av skott i benen, skott i armarna, men nya tar tag i vattenslangarna. Efter en kvart 20 minuter ger man upp de här bordningsförsöken, och då kommer anfallet från luften. Då kommer man med Black Hawk-helikoptrar och de skjuter skarpt från helikopterna för att ge skydd åt de soldater som ska borda. Den första försvararen dör av ett skott i huvudet innan den första israelen kommer ombord på fartyget. Sen kommer de här scenerna som Lotta talade om, som har varvats om och om igen. Dessa sekunder som visar hur tre av de första israeliska soldaterna som kommer ombord blir nedbrottade, påslagna, bortklippta i sekvenserna där de avväpnas. Där de trycker ut de här hylsorna ur pistolerna och kastar dem i vatten. De tar också Osis och kastar dem i vatten. Och det var ju en himla tur. Att man var så bestämda på att använda så lite våld som möjligt. För hade de gjort som i en Bruce Willis-film, hade de vänt Osin mot de som attackerade och börjat skjuta på de israeliska soldaterna, skjuta mot helikoptern, då tror jag att vi alla hade varit döda idag. Sen kommer också bilder som vi inte har fått se. Och man måste ju fråga sig, eller hur? Men bilderna kommer ju från övervakningskameror som fanns över hela skeppet. Här fanns också 60 journalister. Representanter för Al Jazeera, för pakistansk och turkisk och massa brittisk nationell media. Telesur från Venezuela, den stora satellitkanalen i Latinamerika som ni känner till. Så det finns mängder med väldokumenterat bevismaterial om vad som verkligen hände på Mavi Marmara. Och det förvånar mig att de svenska redaktionerna har så lite självständighet och så lite anständighet och källkritik att man bara tacksamt tar emot de här filmsnuttarna, visar dem om och om igen utan att någon gång ställa frågan, men var är de filmerna som visar vad som skedde innan? Kan vi också få filmerna som visar vad som skedde